Bröse har han, säger jag. För MX Press, Cesar Lickerman, Kapnis, Cabinus Lundlägg och Samtara. Boom! Där går starten! Det är stenhårt bakom henne efter. Kapnis går ifrån Sundor, Cabinus Lundlägg och Samtara. Det är inte att tappa lite, men han släpper inte. Kapnis, ja, defilerar in i mål och nu verkar Storslag. Ja, nu kommer det att lite man tillbaka. Det är lite man tillbaka. Jag tror att de hundar som gick vidare är... Den där kan säga med säkerhet är att Kapnis är vidare. Vilken dramatik! Vilken oerhörd dramatik!